I dagens Montelopp så vann ju O'Malley's Tös och Jessica Pilenberg. Vägen fram till segern var ju lite omtumlande och vi har ju måldomare Björn Persson här på plats. Vad gjorde Jessica Pilenberg för lite fel i det här loppet? Ja, och felet var ju att hon försökte köra eller rida invändigt framförvarande ekipage och det är för trångt så hon rider ju på sig själv en galopp. Och när hon väl har fått en galopp så är ju tanken riktigt att hon ska ta sig ut ur fältet. Men där finns ju ett annat ekipage som hon grovt stör, som i sin tur stör ytterligare ett ekipage. Så att, men hon klarar diskningen för lång galopp. Hon hoppade inte tillräckligt länge för att bli diskad för det i alla fall. Det är ju mycket på tapeten på olika sammanhang att man ska diska om det kan påverka resultatet. Kan man säga att, hur tänkte ni i det här fallet? Vi såg ju Lord of Dosh och vi har sett lite andra fall som det har debatterats flitigt. Prince Tag till exempel. Vad är skillnaden på ett sånt fall och det här fallet? Ja, och i detta fallet så gör hon ju rätt, hon tänker rätt att hon ska ta hästen ut ur fältet. Men det blir ju fel när hon stör då två ekipage där. Men sen ställer hon sig i trav och ja, går fram och vinner. Så att, nej, vi hade ingen tanke på att diska för trängning eller något sånt där, utan nej. Vad kommer Jessica Pilenberg få för böter eller avstängning? Hon kommer få både böter och avstängning för felaktig nedtagning som grovt stört nedtävlade. 3 veckor plus 1200 i böter.